förra bjuden.
sight. William Gustafsson.
Han assisteras av nummer 97, Erik Andersson, och nummer 33, Oskar Asplund. Tid för målet 7.32. Leo måste ut. Han är med i stan. Yeah.
följer min ideologi. Massa bärs, bilder och budskap till skri. Dopa flirarna och... I tiden 12.07 i första perioden kvitterar Uppland till 1-1. Målskytt nummer 19, Ludvig Siljesvärd. Assisterad av nummer 15, Emil Flodin. It's mambo number 5. Det är varmt. Du ska ha paddar. Fan så mycket lätt på bilden. Det är skitbra med paddar. Det är grönt. 1, 2, 3, 4, 5. Det kunde vara Tigerbalsamhallen.